Jag heter Robin Schamberg. Kommer från Hässleholm, 20 år gammal. Mysig, ganska cool. Inte riktigt cool, men ändå liksom energisk. På fritiden så brukar jag hänga med polare. Spela fotboll tycker jag är jäkligt roligt. Och gå på fotboll. Jag har spelat fotboll, men nu spelar jag inte fotboll. Jag har inte varit så duktig på fotboll heller, måste jag väl säga. Men jag tycker om fotboll. Stevie Wonder är en stor idol. Och Adam Lambert är också en stor idol. De är båda helt sjuka i huvudet på att sjunga. Och de är grymma på scen och musikaliska, skriver eget material och är fullbordade artister enligt mig. När jag står på scen så ser man att jag älskar det här och jag njuter av varje sekund jag har. Bara roligt liksom. Om 5 år tänker jag leva på musik och jag tänker vara ute överallt och spela och ha skrivit ett eget album. Och det är en dröm i alla fall. Massa kärlek och tack som fan, jag hoppas ni fortsätter rösta på mig.